Anna Järvinen. Efter att ha sjungit i popbandet Granada gjorde hon debut som soloartist 2007. Med albumet Jag fick feeling som belönades med 4 Grammys-nomineringar. Låten hon ska framföra för oss ikväll är skriven av 2 minst sagt spännande musiker. Martin Elisson från bandet Hästpojken och Björn Olsson från Soundtrack of Our Lives. Melodi nummer 7, Porslin. Välkommen in, Anna Järvinen. Ikväll sjunger jag för min finska mormor. Mä laulan sulle tänä iltana, mamma. Man kan känna väldigt lycka av bra låttexter. En av de bästa är, tycker jag, skriven av Dungen. Och den går så här. Ta en till. Nej, nej, låt bli då. Men jag vill ha dig. Kom som om imorgon inte fanns. Melodi nummer 7. Porslin. Anna Järvinen. Du har vatten mot din kind. Men jag har tryckt bort